I utställningsproduktion är det vanligt att man använder olika former av träskivor. Idag ska jag berätta lite mer om dem. Häng med! MDF är en av de vanligaste förekommande träskivorna. Det består av fint sönderfördelade träfibrer som pressas ihop under högt tryck och värme. MDF finns i olika typer av kvaliteter. Ofta den man köper på bygghandeln är lite porösare och inte så bra att fräsa djupt i. Men det finns sådana som man kan köpa från lite mer specialbutiker som är bättre att fräsa djup och spårig. På grund av de här korta fibrerna så knäcks MDF relativt lätt. Så man behöver ju ofta regla upp och se till att man har en bra konstruktion under när man använder MDF. Det finns även HDF som är betydligt hårdare och kompaktare än MDF. Den är inte så vanligt förekommande men används bland annat i golv som bärare. Sen finns det LDF som är betydligt mjukare, lättare och porösare. Inte heller så vanligt förekommande. Sen finns det sån här genomfärgad MDF som finns i en uppsjö olika färger som kan kombineras till fina mönster för ganska häftiga effekter. Två skivor som påminner om MDF i sin uppbyggnad är spånskiva som består av lite större träspån och har lite grövre yta och grövre kanter. Sen finns det också OSB-skivan som är ännu större träspån, men det kan också ge en häftig estetisk effekt. Men annars funkar den bäst som konstruktionsskiva. Plywood är en skiva som består av tunna träfaner som limmas ihop i 90 graders vinkel på varandra, vilket ger en väldigt stark och seg skiva som gör att man med fördel kan använda tunnare skivor än MDF till exempel eller spånskiva. Björk plywood är en stark och stabil skiva som lämpar sig både som konstruktions- och ytmaterial. Den är dock inte i första hand lämplig för utomhusbruk. Furu plywood är mjukare och lättare än björk plywood. Och furu lämpar sig generellt sett bättre att använda utomhus. Men det är också beroende på vilket lim som används i skivan. Det finns så kallat VBP-lim, water and boil proof, som lämpar sig bäst att använda utomhus. Sen finns det så kallat interiörlim. Det finns olika kvaliteter på plywoodskivor som definieras oftast utav bokstäver, och det definierar hur många kvistar eller färgskiftningar det får finnas i skivorna. Lamellskiva består av massiva trästavar som har limmats ihop och sen kläs på båda sidorna, antingen av ett faner, en spånskiva eller MDF. Det här gör en väldigt formstabil, stark men också ganska lätt skiva. Sen finns det också sådana här limfogsskivor och den består av massiva trästavar som limmas ihop och på så sätt bildar en bred planka kan man säga. Och det kan man ju göra i vilket träslag man vill egentligen och kan man med fördel också göra själv. Träskivor kan ju kläs med olika typer av material för att ge den andra egenskaper. Till exempel finns det sån här laminatskiva som består av tunna pappersskikt som pressats ihop med hartsar under högt tryck och värme. Det ger en väldigt slittålig yta som är bra i sådana ytor och utställningar som kommer slitas mycket. Sen finns det också sådana här typer av faner, tunna träskivor som man kan limma på en enklare typ av skiva men ändå få ett exklusivt och fint uttryck.
Tre skivor och framförallt sådana med större andel limämnen kan vara skadliga för känsliga museiföremål, så det är inte lämpligt att ha dem inuti en museimonter till exempel. Man kan testa om en skiva är skadlig för museiföremål genom att göra ett så kallat OD-test. Och det är något som vi gör bland annat på Kulturarvslaboratoriet här på Riksantikvarieämbetet. Det finns några typer av miljömärkningar som kan vara bra att känna till när man ska köpa trävaror. Även om trä är en av våra äldsta råvaror så sker det ständig utveckling och kommer nya typer av skivor hela tiden. Det här till exempel är en plywood som består av ett smältlimslager emellan varje skikt som man då kan värma och sen forma, så behåller det den här formen. Det finns också en ny typ av MDF som är helt vattentålig, inte sväller eller tar skada av fukt och vatten. Sen finns det också nya typer av limämnen som används i träskivor, bland annat en plywoodskiva som använder träets naturliga limämne, lignin, istället för att tillföra andra typer av ämnen. Hoppas ni har lärt er lite mer om hur ni kan använda träskivor. Har ni frågor eller funderingar så hör gärna av er.